Ja, står vi här. Ja, precis. Nu står vi här i säkerhetskontrollen. Martins smörgåstårta, eller Mattias smörgåstårta är där. Jag tror det här är minuterna innan du ska fram där, Martin. Det är lite smånervöst här också. Jag tänker att man vill inte reda alla sådana metallgrejer som ligger här, så får man inte klicka till. Kan du åtalas eller misstänkas för terrorist? Det vet man inte. Man får inte filma här, så jag har sett den skylten här. Ja. Jag stänger av här en stund då.